nyitta dörr i sen. Men, sen hittar du. Ja. Hej Lars! Ska vi inte gå där först? Thank you.
reef shark, de är nog coola. De här måste ju röra sig hela tiden. Ja, annars dör de. Men de här är pyttesmå. Det är de. Det är så svårt att kunna ha en haj. Det fanns ju den där gröna i en haj. Små som blir tungre. Den är fett den coolaste. Jag tycker den här gröna här nere i hörnen är nice. Han har dragit nu. Där uppe är han ju. Två stycken.